Nu är det konstrundan här som visar ett fint konstverk av Sigurd Wallén. Det betyder att han har gjort ett konstverk som heter Upp och ner på. Det är en sån kul grej som han har gjort. Man kan lyfta på den då. Och då hälsar den på olika människor och så här. Fast det vill ju inte jag. Jag vill inte hälsa på människor. Utan då så, det här heter av Sigurd Wallén. Ett skitkast konstverk, men det fungerar ju ändå. Sen har vi ett annat konstverk. Det är helt enkelt den här. Den har man då på fettistan. Och då lägger man den här på och så blir den stiliserad fettisdagsbulle. Och den är då väldigt, den är fint gjord på något sätt tycker jag. Och då får man få alla med sig en sån här mätgrej. Och så mäter man då här och så är den då knappt en millimeter där. Och då har man vunnit ett pris nämligen. Man har vunnit den här. Det är en sån här teleportör. Som man har då, man trycker in till exempel 85 här. Och då teleporterar jag mig till en planet. Eller man kan trycka bara 8 här och så är man hemma igen. Ja, det var det. Det var konstrundan idag. Imorgon så ska vi, i nästa vecka då, så ska vi besöka Halvar Längdhopp heter han faktiskt. Och då ska vi se hur han tillverkar olika saker som inte går att använda. Hej då!